Det här är Tea Party. Prenumerera på den här kanalen och gilla det här klippet. Tack så mycket! Då inleder vi dag två på resan. Checkar ut här från hotellet som ligger här nedanför 1832, tror jag det var, från slottet Killeby Castle. Idag då ska vi spela en parkbana som heter Warren Point. Vi ska till Game of Thrones museet och jag har ju inte sett Game of Thrones. Säg inget till Claes och Lina bara, för får de guida mig. Det som lastades in var alltså Claes Erikssons golfklubb. Idag blir jag farlig. Ja. Så den som blir mitt lag idag kommer kunna ta sig en Guinness ikväll. Gratis. Det måste ju vara sämst i världen på att vara fågel. Ja. Men den kan ju inte flyga ju. Nej. Det där kan du göra så. Här är en vinge, den kan inte flyga med, men den är bra att gömma huvudet i. När vi är framme Warren Point, hur gör vi med lagen nu då? Vi kanske kör lottningen. Ja, vi kör lottningen. Så kan det bli vad som helst. Ja. Tänk om det blir Elina och Jocke då, Claes? Oj. Jag förstår nya klubbor. Kommer vi vara okällbar idag? Ja, jag har å andra sidan inget att skylla på längre. Nej. Igår skyllde jag bara på klubben. Den officiella lottningen, dag två. Kör vi bäst bollmatch idag igen? Ja. Bäst bollmatch. The friendly game. Oj! Oj, oj, oj. Weiss och jag... Ja, Jocke! Han som var... Hur känns det, Jocke? Du är nervös tycker jag. Ställa med Johan som är så himla duktig. Jag måste säga... Jo, jag och Claes. Känns det bra? Japp, Team Callaway. De har ingen chans. Fan vad stryk vi kommer få. Vad säger du, Johan? Jo, men det blir bra. Alltså, Jocke var ju kung igår. Man vet ju hur det är med golf. Ja. Det räknas inte idag. Första bunkerslaget sedan september. När man är ute på vägen. Vilken start! Kvar på ettan. Ja. Okej, Jocke fördelning. Yeah, partner! Härligt! Ja. Härligt, härligt. Enkel delning på par. Kände så hela vägen, eller hur, Lina? Absolut. Johan, var det din boll? Fint. Mitt på färran. Jag har lagt upp dig för drivern där. Bra boll. Hur kändes det att smutsa ner nya klubborna där? Inte bra. Grävde ner dem. 113 flagga, lite hjälpande vind. Mm-hmm. 50 grader som heter birdie garanti heter den. BV, ja. Ja. Klockan. Italien. Lina Hagberg för birdie för att gå ett upp på matchen. Nice bird! Ett upp, härligt! Tisdagsgolf på Warren Point och då är det närmast hål här på sjätte. Härligt litet kort par trea, kort par trea ner för backen. Väldigt, väldigt stark uppsättning par treor på banan.
på väg upp från sjätte här. Vi har ställt vägen här uppåt. Det är liksom tajt här med de här. Vad är det? Någon slags superjättetujor. Tajta träd att spela golf i. Finnes sjuk backdrop. Med höga bergen här. En par femma då. Som går runt kraftig dogleg. Här på sommaren då så kickar ju allting höger. Så du måste försöka trä in en trä eller någonting här. Om du inte är väldigt aggressiv. Så riktigt bra taktiskt hål. Hela banan egentligen. Taktisk golf. Det är det som gäller här. Jantre. 213 meter. To give the birdie a chance. Enkla par och det räckte på svåra 17. Ett upp. Snyggt. Artonde rätt in i vinden idag. Vattenhinder vänster om green som jag har sett. Och så det är en riktigt härlig utmaning idag. Så en väldigt vackert landskap här omkring. Otroligt mycket rörelse i landskapet. Ni ser gorsen. Och sen har vi då murgrönan som lever på saven. Så att den håller sig grön året om. Och det är därför den klättrar upp på träden så här. Så jäkla snyggt. Medan Elina puttar i där då så konstaterar vi att matchen slutar all square. Warren Point, vacker parkbanegolf. Väldigt teknisk, rolig bana. Ganska tuff i vinden idag. Men det är ju på Irland så det blåser ju. Tack så mycket partner. Tack. Bra spelat. Fjärde februari i år 2022 så öppnade den här Game of Thrones Studio Tour. Det är nämligen så att väldigt stor andel av Game of Thrones har filmats här på Nordirland. Och här är en Studio Tour med mycket av scenerna som har skjutits för serien. Mycket av green screen grejerna med drakar och så. Jag har bara ingen aning om vad serien handlar om. Ja men det här känns ju nice. Jävla jobb. Otroligt. Tänkte sen när man gick in, man bara nej men kom inte påverka så mycket. Men det är lite gåshud. Ja, nu när man är här, alltså det är så här. Tänk att de som har spelat in liksom har stått här och gjort det här. Ja. Och sett ut så här. Ja. Liksom där jag är nu. Ja. Ja, det är gåshud. Det är verkligen det. Alla skeppscener i Game of Thrones är gjorda på parkeringen här utanför Game of Thrones-studion. Och sen så som ni kan se här bakom mig så hade de världens största green screen som var operativ under de här scenerna i slutet. Så här ser ni ute på parkeringen, här är två skepp samtidigt. Och sen så jätte green screen och här ser ni då krigsscener på skeppet som är filmade på parkeringen här utanför. Det är ganska coolt. Loppet. Jag provar en golfsving. Jag provar en golfsving, säger hur han. Okej.
Okej, god vänner, nu är vi i The Great Hall of Winterfell. Säsong 1 så filmade man i ett slott i Skottland, men från säsong 2 och framåt så har man filmat i den här scenografin. Och allting är byggt på Banbridge här, där den här Game of Thrones-studion ligger, kring den här salen. Så det var här det började, kan man säga, för hela den här studion, som blev en så viktig del för produktionen av Game of Thrones. Jon Stark och alla på Head Table går ut här. Ja, och då är det liksom en vanlig dekorvägg med en fyra på väggen liksom. Det var vad de såg när de gick från jobbet. Ganska mäktigt att vara här. Eller hur? Jävligt mäktigt. Mäktigare än vad man tror. Ja, det är det faktiskt. Jag trodde det här skulle vara löket. Ja. Men jag fick det. Är A+. Ja, jag fick äta upp det faktiskt. Ja. Det var jävligt. Det är kul. Okej, god vänner. Game of Thrones Studio Tour, det var 5+-upplevelse. Men det finns större Game of Thrones-fans än jag där ute. Så gilla det här klippet, prenumerera på den här kanalen. Och så kan du vinna en Winter is Coming t-shirt från merchandise-shoppen här inne på Game of Thrones Studio Tour. Det vill ni väl faktiskt göra, eller hur? Coolt!